Varmt välkomna till Kökets middag. Idag kommer vi bjuda på en riktigt lyxig fiskrätt här med rödspätta. Vi kommer ha lite sallad på gurka. Vi kommer göra potatismos som jag kommer smaksätta med olivolja. Ingen smör, utan det blir olivolja. Så här pepprigt och härligt. Och vi kommer göra en egen räksås med räkskal. Och jag kan lova det, sätter den här så blir du kung i köket eller drottning. Det lovar jag. Vitt vin här, ska vi koka in det. Sen går vi på med vatten och ganska mycket grädde. Så låter vi det här koka bara. Reducera det helt enkelt så man får en fin, lite djupare räksmak. Sila över det. Mixa upp det med smör, salt, eventuellt någon droppe syra av citron och vinäger. Känner vi sen lite grann. Räksåsen på gång och nu ska vi då göra potatismos. Potatismos för mig, det är mjölk och smör, inget annat, eller ja, kryddor, men ingen så här grädde och sånt. Man vill ha lite luftigt och härligt. Men nu ska jag vara riktigt busig här och köra mjölk och olivolja. Alltså bara olivolja. Var inte rädda för det. Ni måste prova det här. Det kommer bli otroligt gott. Jag har rödspätta här, färsk rödspätta. Och jag lägger skinnsidan uppåt, kommer salta och peppra, rulla ihop här lite fint, små fina rullar. Lägger över dem i lite form, på med lite olivolja och ja, plastfilm faktiskt. In i ugnen, 100 grader, tills den är klar, det kommer bli helt perfekt. Och efter det ska vi egentligen bara sila, mixa såsen och göra lite gurksallad. Sen är middagen klar. Räksåsen här börjar ju koka ihop. Man skulle kunna bara ha grädde i. Jag väljer ju vatten också för jag vill inte att den ska vara så otroligt ihopkokt. För jag vill ha få in mycket smör i den också. Det är väldigt viktigt att tänka på. Jag vill inte ha för krämig. Det ska vara en härlig sås. Allt på tallriken och såsen här då, nu då, nymixad, skummig, kom igen nu då. Mm. Helt fantastiskt, alltså den smakar så mycket umami, räka, smakar nästan hummer, helt otroligt. Det här, sätter ni det här, då kommer era gäster vara så sjukt lyckliga och gör ni inte det, får ni fasen med mig skylla på mig i sådana fall. Lycka till, receptet finns på köket.se, hej då!